Jag är fri att vara den jag är och göra det jag vill. Mina dagliga val skapar mitt liv. Vi har kommit till den här planeten med full frihet och vi gör de här valen i vårt eget sinne. För ingen annan kan tänka åt oss om vi inte tillåter det. Du är den personen som kan välja att tänka i ditt sinne. I ditt sinne har du total frihet. Vad du väljer att tänka och tro på kan förändra dina nuvarande omständigheter totalt. Jag är fri att tänka underbara tankar och jag väljer att fokusera på allt som får mig att känna mig lätt, lycklig och fri. Jag släpper nu alla gamla begränsningar, övertygelser, valda sanningar och tillåter mig att verkligen känna frihet i varenda cell i min kropp. Det är en underbar känsla att inse att jag är fri att vara den jag är. Nu släpper jag alla tankar på vad andra ska tycka och tänka. Jag vet att det bara varit ett mentalt fängelse och jag lämnar det nu. Jag känner att jag är fri att göra precis det jag vill. Och jag har, precis som alla andra, all rätt i världen att göra det. Jag blir nu allt jag skapades till att bli. Jag är fri att vara den jag är och göra det jag vill. Jag är fri att vara den jag är och göra det jag vill. Jag är fri att vara den jag är och göra det jag vill. Jag är värdefull och jag är glad att jag är jag. Jag är helt unik och oändligt värdefull. Har du tänkt på att ingen annan har samma fingeravtryck som du? Ingen annan är på något sätt densamma som du är. Varken du eller någon annan föddes av en slump. Alla är vi här på planeten av ett syfte. Så även du. Du har helt och hållet unika gåvor som ingen annan har. Ingen annan kan göra det du gör på exakt det sätt som du gör det. Och det är en av dina stora superkrafter. Jag tillåter mig mer och mer för varje dag att må riktigt bra och göra det som inspirerar mig. Jag vet att jag, precis som alla andra, är värd det allra bästa. Jag vet också att ansvaret för att det ska komma till mig, det är mitt eget. Jag påminner mig ofta om att jag är värdefull. Och jag känner att min självkänsla blir bättre och bättre för varje stund jag ger till mig själv. Då vet jag att jag är på rätt väg och jag njuter allt mer av att vara den jag är. Världen väntar på mig och att jag ska dela med mig av min passion. Nu sätter jag igång. Jag är värdefull och glad att jag är jag. Jag är värdefull och glad att jag är jag. Jag är värdefull och glad att jag är jag. Jag är magisk och kärleksfull. Jag har kraften. Om vi skulle ta fram den absolut bästa superdatorn i hela världen, då skulle den framstå som en simpel liten leksak
i jämförelse med den du är. Du har en superresurs inom dig som slår ut precis allt. Du har tillgång till det här verktyget varenda sekund, hela tiden. Ditt magiska verktyg, det är din egen förmåga att välja tankar. Man kan ta ganska mycket från människor mot deras vilja, men inte deras tankar. Om de väljer att styra dem själv. Eftersom tankens kraft är skapande, förstår jag att jag, precis som alla andra, kan skapa mirakel. Stora som små. Mina tankar och handlingar har alltid intentionen av 100% ren, villkorslös kärlek. Därför använder jag min kraft från de djupaste vibrationerna av mitt hjärta för allas högsta bästa. Jag är magisk och kärleksfull. Jag är magisk och kärleksfull. Jag är magisk och kärleksfull.